Vi ska ha i Sverige en jämlik kunskapsskola. Och ska vi ha en skola som barn och elever och föräldrar fritt kan välja, då gäller det att se till att valet är jämlikt. Att ha kösystem till fristående skolor som urvalsgrund, det är orättvist. Det gynnar barn vars föräldrar har ställt dem i kö redan på BB. Det gynnar barn som aldrig flyttar över kommungränserna. Det bidrar till en stärkt segregation och till skillnader mellan skolor. Det hjälper de friskolor som eventuellt vill locka till sig elever som inte kostar så mycket att undervisa. Jag tycker kösystem är dåligt och jag hoppas att det starka stöd för den utredning som har varit ute på remiss om att slopa kösystemen, det starka stödet som vi har sett på liberala ledarsidor, på debattsidor och på kultursidor och bland lärare, rektorer och många andra, att det stödet också ska gå att finna här i Sveriges riksdag. För att slopa kösystemet i våra skolor, det skulle vara att gynna både kunskapsresultat och rättvisa. Tack!